Människor är olika på så många sätt. Det enda som verkligen definierar en individ i förhållande till andra är hennes handlingar. Beter man sig hyggligt, respektfullt och ansvarsfullt, då är det inga problem, oavsett vem det handlar om. Om man däremot kränker andra människors frihet, säkerhet eller egendom, då har vi ett problem, oavsett vem det handlar om. Det är inte vem eller vad du är, utan vad du gör. Alla ska vara lika inför lagen. Alla ska ha lika rättigheter och skyldigheter inför det offentliga. Alla ska omfattas av de grundläggande mänskliga och medborgerliga fri- och rättigheterna. Sedan får folk vara hur konstiga eller egensinniga de vill. Svårare än så behöver det inte vara.